podcast. Då är jag med Gustav Hjalmarsson här. Det är kul att träffa dig och välkommen till Löven till att börja med. Ja, tack så mycket. Nu har du hunnit med att spela två matcher. Vad är känslan? Jag tycker det är två ganska bra matcher. Ganska olika varandra. Vi får nästan tvärt emot start här vad vi får nere i Södertälje. Men jag tycker allt som allt idag är vi bättre än Djurgården i 5-5. Och det är lite powerplay som avgör idag och vi får försöka slipa på både det och boxplay här. Men i bägge matcherna visar ni också vilken enorm moral det finns i laget. Jag menar med det manfall som har varit. Ja, det är imponerande. Det är killarna krigar för varann och riktigt härligt kommit till ett sånt gäng här. Ja, du blev mottagen då? Ja, jättebra. Det är bra killar hela gänget. Så det har inte varit några problem alls. Känner du någon av dem sedan tidigare? Ja, jag har spelat med Oskar Molin i juniorlaget nere i Ängelholm. Och sen Per Holberg har jag spelat med i Växjö också. Ja, just det. Ja, men hur ser det ut nu? Det var fyra matcher du skulle vara här, eller hur ser det ut just nu? Ja, precis. Vi har Asplöven här på onsdag och sen blir väl Troja den sista där och så får vi se vad som händer sen där. Det har inte börjat pratas någonting mer om någon förlängning eller? Nej, utan vi tar det som det kommer. Det är många bitar som ska falla på plats också för det är trots 100 mil hemifrån och det är mycket som ska falla på plats. Ja, hur bor du nu när du är i Umeå? Ja, jag bor på hotell. Så, men det funkar. Ja, det låter jättebra. Ja, men vad ska man säga om din debut mot Södertälje? Det var två poäng i de två första bytena. Ja, det hade man inte kunnat drömma om. De gick bort sig lite och vi fick en riktigt bra start där. Så det var riktigt skönt. För Löven-fansen har ju verkligen velat ha hit någon sniper och så börjar du så. Så jag kan nog tänka bara att du fick lite press på det där då. Ja, precis. De ska väl inte förvänta sig för mycket. Men ja, visst, jag vet om att jag kan göra mål. Men det är inget jag åker runt och tänker på. Utan jag har andra styrkor istället som jag ska jobba på. Vi pratade med Nils Andersson igår och han kallade dig för ett monster i gymmet. Stämmer det? Ja, man börjar bli lite gammal nu. Men ja, men jag har alltid gillat att lyfta vikter och det har väl lyfts en och annan vikt genom åren här så det är kul. Vad tyckte du om inramningen i den här matchen då? Ganska bra fart på läktarna. Jo, Hovet är alltid jättekul att komma till när det är mycket folk och det var mycket Löven-fans här med så jag och så det är kanonkul. Ja, därför om du stannar kvar i Löven så är det något du får vänja dig vid för de åker land och rike runt och lever om. Ja, det är härligt. Det är ju en klubb med enorm kultur och det märks direkt när man kommer upp till stan. Och så det är kanonkul. Ja, det låter jättebra. Men då får vi tacka dig för pratstunden så ska du få gå upp till bussen. Ja, tack så mycket.